helt sjukt vad det snöar. God morgon alla goda följare. Erbach, där är vi fortfarande. Och jag måste säga vi utnyttjar möjligheterna om man säger så. För vi står gratis här och med ström. Man betalar inte för strömmen. Och inte bara det att det är ström, det är 16 ampere ström. Alltså det är helt sjukt, jag tror inte jag har varit med om det. Gratis ställplats med gratis ström. Och i natt så hade vi minusgrader. Det började redan igår kväll. När vi gick ut och rastade hundarna vid 11-tiden så var det frost på marken. Och på soptunnan, locket på soptunnan var det is på. Och det kändes också, det var kallt. Så det har varit riktigt kallt. Vi har kört elvärme bara på 2 kilowatt och det funkar alldeles utmärkt. Räcker gott och väl. Jag tror vi har gjort det ner till 5-6 minusgrader och det har funkat bra. Så att det hade gått att köra 3 kilowatt här också nu, men man behöver inte belasta stolpen med 3 kilowatt om det inte behövs. Vädret är ju kanon. Solen skiner och det värmer på bra när solen skiner så här. Igår så var vi faktiskt på en Kina-restaurang och åt krispig anka med olika såser. Jag tog med currysås och Carola tog med någon annan sås med svamp. Och det var så jäkla gott. Den här krispiga ankan kostade 8,70 euro. Det är ju alltså under 100-lappen. Och så tog jag en vårrulle till förrätt och Carola tog en soppa, pekingsoppa eller vad den heter. Och vårrullen var stor och jättegod. Och sen när vi skulle betala så tog de inte kort. Det där systemet har ju alltid varit i Tyskland. Alltså det ska vara kontantsamhälle. Men det har liksom förändrats tycker jag. Vi har inte stött på det någonstans i Tyskland att de bara tar kontanter nu i år. Och jag tror inte förra året heller, jag vet inte. Men inte i år i alla fall. Så jag blir lite så här, va? Tar ni inte kontanter? Och jag hade inga kontanter på mig. Men så tur var låg det en bankomat bara 100 meter därifrån. Så det var bara att springa bort och plocka ut lite kontanter och så betala och se glad ut. Men maten var fantastisk. Det var jättegott. Jag kan säga om ni någon gång passerar i de här områdena Erbach så är detta en kanonplats. Dels för att det finns ett köpcentrum här borta där det är massa affärer. Stort köpcentrum med kläder och ja, allt möjligt. Och mat och Lidl ligger promenadavstånd. Det är bara några 100 meter till Lidl här om man vill gå och handla. Och när man då står med bilen så nära till allt det där så det är ju behagligt. Här är ett jättestort, vad ska man säga? Vad ska man kalla det här innanför? Park. Rekreationsområde, jag kom precis på det. Ett slags rekreationsområde, det är inhägnat men öppet på somrarna. Och så är det en sjö här nere som man badar här och fast vet om att man kan åka vattenskidor också. Och det är en stor scen och det är allt möjligt innanför där. Och det är ju öppet på somrarna, det öppnar i maj, 1 maj öppnar det. Sen är det öppet på somrarna. Så här finns ju att göra på sommaren, det kan jag lova er. Mycket idrottsplatser här. Det är en stor friidrottsarena alldeles bakom oss, alltså vid husbilen, innanför här. Och så är det några fotbollsplaner och så. Sen så finns det ett stort slott här uppe. Vi har inte varit där, vi får se om vi kanske kommer upp dit. Nej men det är ett skitbra ställe. Erbach, lägg det på minnet. Jag har inte varit. Varenda hus här i Frontline har även bakom solfångare på taket. De ligger perfekt i solen. Ja, det står privat står det inne på borgområdet så man får inte gå in där tydligen. Av någon anledning. Så vi går upp till kyrkan. Herregud vad kajerna låter. Det är hjorthägn här nere. Jättefina hjortar med vita prickar.
Kanske man kan se husbilen här nerifrån, eller här uppifrån. Ja, alldeles till vänster utanför bild skulle man kunna säga står husbilen. Och sen så är det den sjön. Jo, men den fortsätter runt där, vet du. Men du ser hur jädra många stugor de har byggt runt där. Där på farmen, ja. De har byggt likadana hus. De ser ut som små stugor, men de var faktiskt lite större. Runt alltihopa här. Och vad vi förstår så den här borgen här, det var någonting som höll utsikt mot floden så att säga, andra sidan floden, så att inte inkräktare tog sig över det. Donau kanske det var till och med. Det är en härlig promenad, lördagspromenad här idag. Nu är det bara att ta sig ner igen. Känns extra gott att ta ett glas kallt bubbel sen i eftermiddag. Då vandrar vi hem igen. Då har vi i alla fall fått en rejäl promenad. Vi hade ju hoppats på att få gå in på den här borggården. Och om man haft riktigt tur kanske man hade fått gå in i borgen där också. Eller slottet eller vad man ska kalla det. Nej, det var privat alltihopa. Så det gick inte. Men vi promenerar nu och det är skönt det. Och här nere låg det ett konditori. Kanske ska gå in och kolla där och se vad man kan hitta för någonting där. Det kan ju alltid finnas någonting gött där, man vet aldrig. Det är nästa grej. Det var lite lustigt när vi gick här i bostadsområdet. Så står det en parkerad splirrans ny Francia Together där. Jag kunde inte hålla mig för de höll på att greja med den. Så jag sa, vilken fin bil ni har. Ja, de tackar så. Så sa jag, vi har en likadan. Så jag då, även om vi inte har fläskligt. Men vi har en Francia med en soffa där bak. Och den med fläskläpp då, så jag kallar det, eller sovalkov, den är fin den också, jättetrevlig. Och sen en halvintegrerad, om man nu gillar halvintegrerade bilar bättre så finns ju det alternativet hos Francia, så kolla in den. Jag tror den bilen är finare än fläskläppen. Ja. Ja, tycker jag också. Nu när jag tryckte på larmknappen så att dörren öppnade sig, då började hundarna skälla med en gång. Och precis i samma, nästan exakt samtidigt så plingade till i mobilen. Då har kameran registrerat att det har börjat röra sig där inne. För kameran ser hundarna. Ja, när kameran har bra uppkoppling så funkar den skitbra. Alltså, det går så fort, det är nästan som man förstår det inte liksom. Men kameran rör sig, skickar signal till våran router som vi har där från wifi.se och så pang ut i himlen och så till min mobil och så säger den att någonting har rört sig i bilen. Annars så ligger ju de ofta still och sover och då är det ju tyst och händer ingenting. Men så fort någonting rör sig i bilen så registrerar kameran det och det är faktiskt en jäkla bra grej. Det är simpelt, kostar ingenting och jättelätt att installera, så det är verkligen någonting som jag kan rekommendera. Sätta in en kamera i bilen, den kan man sätta vad som helst, bara man har ett USB-uttag och ta strömmen då. Alternativt att man har en batteribank och så kopplar en USB till då. Men då måste ju den laddas och så det är ju lite bökigt. Bubbel med jordgubb och mango. Det luktar faktiskt mango. Gott. Jättegott. Jag tuggar på lite bubbelmango sen. Här vankas det pokeball. Med krispig anka. Ska jag röka den ute? Kan du kolla på våra husbilsresor? Här får du
kan jag säga. En grej som jag är glad för att vi fick på den här bilen, det är luckor på bägge sidor. Och det kan vara ett tips. Jag tror att det är många som hade uppskattat det just på denna modell av bil i alla fall. Om det är någon nu som köper så att säga en Together eller en Francia med lucka på en sida och så är det bagagelucka. Så efter ett tag så känner man nog lätt att jag skulle haft lucka på bägge sidor. Och det märker jag. Det är ju fan så mycket, ursäkta att jag svär, men det är ju mycket lättare om man har lucka på bägge sidor. Jag menar, vi har grejerna på olika platser i bilen och på ena sidan har du saker som du kanske vill komma åt ofta och så har du cyklar i och då tar de plats på andra sidan och så vidare, så att du kan komma åt bakifrån med bagageluckan. Men alltså jag har märkt tydligt, jag har märkt att det är mycket lättare att ha en lucka på denna sidan också. Så vi har alla lådor med alla prylar och grejer och stege och pallen och vi har ramperna, allt möjligt här då. Och sen så kommer cyklarna lite längre bort här. Och då tar de plats på andra sidan. Där finns plats för vatten och toapapper och lite sånt där har vi på andra sidan. Och så blir detta här då. Och det är klart att hade jag inte haft den här luckan så hade jag fått försöka rota från bagageluckan och det hade blivit jävligt komplicerat. Så att ska man ha cyklar och sånt, då ska man definitivt ha den här luckan. Nu lämnar vi Erbach. De är ute och motionerar folk. Sväng vänster. Då säger de olika direkt. Sväng vänster, sväng höger. Jag orkar inte. Jag tyckte i och för sig den där uppe så konstig ut. Vad är det för skillnad i mil? Vi tar den högra. Eller vi tar den nere, den stora. Hur svårt kan det vara? Ja, bägge två är på, vilket jag ibland brukar säga att man inte ska ha, men de visar nästan alltid olika. Ja, han ska neråt. Den andra ska väl upp så då? Ja, jag förmodar det. Ja, varför vill han det? Finns det någon anledning? Men här har vi vandrat eller promenerat en hel del nu och när man går till höger här så kommer det ett jättestort köpcenter här. Och ni ser vad nära det är. Det ligger lite tennisbanor och grejer. Mycket sport i den här staden märker man. Väldigt mycket sport. Och så är det mycket påskblommor i rabatterna också. Här till vänster är ett jättestort köpcenter. Och det fortsätter bort igenom. Här finns ett kasino, det vet jag inte om det är öppet. Men det fanns en skybar här, alltså en sportbar som är öppet till 3 på natten här till höger. Och här är ett stort köpcenter. Där var vi inne en sväng. De hade en jättestor cykelaffär där. Megastor cykelaffär. Och där borta är också massa grejer. Kaufland, en jättestor matvaruaffär. Och skor och kläder. Klädaffär hade de där som vi råkade halka in på. Och Lidl. Och så en jättegod Kina-wok. Det var något. Och jag... Om 500 meter i rondellen tar du jag in på L240. hamnade i en klädaffär och fick köpa mig en ny jacka. Och det var jag är jätteglad för. Den var skitgod den jackan. Vi liksom drog rätt in på den här tvätthallen här. För här fanns så man kunde tvätta stora bilar. Tror ni det funkar på söndagar? Eller har de stängt på en söndag då folk har tid att åka och tvätta bilen? Kanske lika bra att tänka på lite så vi har. Ja. 2,20 kostar diesel. Ja, jag vet inte vad det är som pågår. Det här är ju sjukt. Ja. Ja, vi är snart inne i april. En dag kvar så är vi inne i april. Ja. Jag är mållös.
snö och blå himmel. Det är fan inte varje dag man har alltså. Härligt, härligt. Farligt, farligt. Det ganska vanligt. Men oförklarligt. Det ska ånglok och grejer. Där står det ljusbilsskylt, ser jag. Ja, men jag tittar på ångloket där. Vad synd att det var presenning för. Och sen gammal rälsbuss. Där är sopor. Det är en museiförening här. Här ska vi in. Det är inte en enda husbil. Sen sväng vänster. Är det... Ja, just det. Det är här då. Det har inte blivit så mycket filmande där vi är nu, men jag kan i alla fall berätta att vi är i en liten ort som heter Amstetten. Och det här är en Vonmobil parkplats. Och faktum är att det är så genialt att första natten är det gratis. Andra natten betalar man 5 euro. Tredje natten 10 euro. För 3 nätter alltså. Så första natten står man helt enkelt gratis. Och det finns el här. Vilket är fantastiskt. Vi har stött på det några gånger nu. Gratis ställplats eller parkering inklusive el. Alltså det är ju svårslaget. Där har svenskarna en del att ta efter. Men oavsett, jag vet inte vad som finns i den här staden. Däremot så vet jag att här nedanför parkeringsplatsen så finns det en smalspårig järnväg. Och det är ju en förening så att säga då. Och de har ånglok och lite sådana här saker. Så på sommaren så kanske det tuffar lite grann här och man kan åka en liten bit och så. Så det är ju skitfräckt. Nu är det helt nedstängt där. Så att, men det kommer nog igång snart tror jag. Vi är ju inne i april nu så att det händer väl grejer framöver. Det har snöblandat hela natten och det fortsätter. Nu är det lite hagel så det smattrar på taket från haglet. Men vi ska åka vidare och vårat mål nu så att säga det är att ta oss upp mot Mosel. Inte idag men vi ska åka lite längs Mosel och så kanske upp till Koblenz och sen så blir det längre sträckor om man säger så efter Mosel. Och då upp till Kiel och där ska vi ta färjan om 2 veckor. Så nu har vi 2 veckor knappt med en dag minimum dag, eller mindre. Så 13 dagar har vi nu och sen så tar vi färjan till Göteborg. En sak till som jag kan nämna i alla fall det är ju att vi har varit hos återförsäljaren som vi köpte vår husbil av. För vi hade en del, några saker där som de skulle åtgärda. Inga egentligen stora grejer. Det var bland annat den här markisen som går upp och ner fram vid rutan. Den gick inte att köra uppifrån och ner och sen upp igen. Den gick att trycka ner men den följde inte med upp. Och jag kände att det får de fixa istället för att jag själv rotar med det. Självklart eftersom det är en garanti åt det. Sen var det en kromad list fram i fronten som hade lossat också. Väldigt klantigt gjort utav Franka tycker jag. De sitter med dubbelhäftande tejp. Så till er Franka-ägare framöver nu. Det är ju några stycken. Har blivit en hel del nya Franka-ägare. Håll koll på era kromade lister i fronten för de sitter med dubbelhäftande tejp. Och om man åker i snöstorm som vi har gjort några gånger så lossade de helt enkelt. Men det har de fixat nu och de sitter inte med dubbelhäftande tejp längre utan de gjorde det ordentligt så de kommer inte lossa vad jag förstår. Så lite sådana här grejer. Vi har ett åtagande till men det gick inte att fixa nu. Bland annat ett USB-uttag som inte funkar så jävla retfullt och de hade inget sånt hemma så att det kommer väl skickas till mig och så får vi se hur vi löser det eller ja, jag vet inte riktigt. Ingen stor grej men sånt som man retar sig på lite. USB-uttag vill man ju gärna ha idag. Det är ju det enda man använder för att ladda egentligen och driva produkter och sådär. Hey baby, don't cry. Don't be such a baby.
Württembergische står det. Vårblommorna, de är utslagna för fullt. Nu lämnar vi Bad Diesenbach. När vi tankade LPG, innan så stod det så. 22%. Och så trycker jag på uppdatera. Och nu står det full. Så bra. Då skriver jag sista tankning idag. Det är gott att ha fulltankad LPG nu. Nu har vi 2 flaskor fulla. Nu kan vi friparkera bäst vi vill. Nu ska vi ta lite kaffe och en liten macka. Vi lämnade ju Frankrike för en vecka sedan drygt. Eller vad kan det vara? Jo, en vecka sedan. Nej, knappt en vecka sedan. Och trodde att vi var klara med Frankrike. Men vi längtar så jäkla mycket efter Frankrike nu. Bara vi är borta några dagar. Så vi åker dit igen. Det kan vi inte pröva. Sväng höger, sen sväng vänster. Den där ska fortsätta där. Ja, nu är vi framme. 1,3 kilometer. Jag tror det var här, ja. Det är en husbilare. Är det picknickkorten? 67 Cells heter den här. Där är mudderverket. Ja, just det. Där muddrar nu. Det är de klagar på. Vad är det? Är det här? Dansar då, eller? Du ser det. Jo, jag trodde jag tittade där framme. Du har ankommit till destinationen på vänster sida. Gjorde vi? Hello, stod det på apparaten. Hello. Hallå? Celts heter det med Z på slutet. Ja, vi är i Celts helt enkelt. En ställplats och jag vet inte vad så här, den såg helt okej ut. Det var inga konstigheter. Ström har vi. Fortfarande tror jag. Vad gör du? Jag måste slå av det här om jag ska använda airfryer. Nej, vi har inte ström längre. Det hade ström. Bara för jag satte den på 2 kilowatt. Det går inte. Sätter den på 0 nu då för jag ska använda. Då får du försöka sätta igång strömmen igen. Ja, Gör det först. men om du går ut och så drar du bara upp den. Men älskling, är inte det ditt jobb det? Jo, jag tänkte bara Vad tänkte du? att du kunde prova. Det är så kul en kvinna gör ett sånt jobb. Vad får jag då? En pys. Du kan få, Ringer jag gärna du Stig kan på få en lätta liten papper. kommun också. Det är en liten knapp där. Du ser den där glasrutan där. På baksidan. Så det är en knapp som har åkt ner där. Så ja. Vi se. Nu är den tillbaka. Oj, vilka tunna. Kolla, Carola gick fast som ut och... vad goda den såg ut. tunna. Gick ut och slog upp automatsäkringen på elskåpet. Det var duktigt gjort tycker jag. Ja. Nu har vi ström igen. Nej, det står varmluftsugn. Det är samma ungefär. 10 minuter. Jag ska bara värma den bra. Ska vi ha hamburgare? Angusburgare. Oavsett så är vi i Frankrike igen och det är jättetrevligt. Nu kommer vi fortsätta upp mot Trier i Tyskland. Jag vet inte, vi kommer kanske köra på franska sidan en bit upp. Och så sen över gränsen igen då och så in i Tyskland. Och så ska vi åka lite Mosel tänkte vi. Innan vi tar oss upp till Kiel och Kielfärjan. Koblenz är eventuellt också, som jag kanske sagt tidigare, ett ställe som vi kommer stanna på. Den där på Inte sidan. för mycket på pommes frites för då blir den mjuk. Ja, då får du äta dem ändå. Tack älskling. Varsågod. Har ni sett vad gott det ser ut? Ja. Det är bara bilar som saknas. Vi har inga bilar. Ja, vad gör du? Alemani.
var ett fint hus. Det ser ut som en sån här som hör till färjelägret här. Det är en farbror här bredvid som står och väntar på färjan. Han har släppt ut sin hund. Han har väldiga problem att få in hunden ner. Han skriker efter honom hela tiden. Färjan kan inte vi åka över med. Det är bara 3,5 ton och 2,2 meter. Oj, vad lång den var. Ja, den putter på någonting på en båt också. Den har en förlängning. Och så har den satt ihop med en massa linor där. Så det är båten där bak. Och så har den en förlängning till sin båt. Och den ska frakta mycket sand. Det var ju fräckt. Jag har aldrig sett förut. Jädrar vad lång den blir. Här ligger ett stort muddverk här ute. Det ligger nog fast här tror jag. I alla fall så enligt kommentarerna på den här ställplatsen så väsnas det här muddverket så fruktansvärt mycket så det knappt går att sova. Om ni kollar uppe på den här så kommer det upp en stor skopa nu som har varit nere i botten och grävt. Och så släpper den av alltihopa där. Och så tas, jag vet inte, men jag gissar så tas sedimentet om hand och skickas iväg på rullband som går ovanpå vattnet där. Och så vattnet separeras och så rinner ner i sjön igen då. Kan han inte öppna den nu då? Bara för jag filmar nu så öppnar de inte den här skopan. Det ringde klockan. Snacka om stämning. Snacka om timing. Kolla där uppe. Vilka hus. Ja. Kolla, det blir nästan overkligt. Ja. Så ser man gamla gummor med såna här rutiga klänningar på. De ser ut som postkärringar än det som står här och jobbar i trädgården. Det gör ju att det är bara Harry Potter som saknas nu. Ja, precis.
alltid så här, vet du, där det Ja, eller så är det det så är här ingen idé att jävla- köra in här då eller? Nej, men jag får vända. Ja, men då kan man backa ut Det är ju igen. en plats där borta. Är den full också? Men det är tömning och fyllning säkert. Sält sätter det, ja. S-E-L-T-Z. Där var vi i natt. Och det var helt okej där. Lugnt och skönt och fridfullt på alla sätt. Det var många kommentarer. Folk som stödde sig på ett mudderverk som ligger lite längre ut i de här innansjöarna som förbinder Ren, tror jag det är. Och där fanns det mudderverk. Och det gjorde det. Men det stödde inte oss överhuvudtaget. Jag hörde det faktiskt inte. Inne i bilen hörde jag det inte, på utsidan hörde jag lite svagt. Skitsamma, vi åkte därifrån och så precis i närheten av det här stället så finns det en Super-U, så vi åkte dit och handlade. Påsken kommer nu också, så vi fick handla på oss lite. Men så var grejen där att på vägen till där vi är idag nu, eller ja, så där vi är nu då, det heter Bitch, ja. Precis som Bitch, ungefär som Carola, en riktig bitch. Men vad heter det, däremellan så kom vi in i ett par byar som var helt sjukt fräcka. Alltså, det var som att komma in i en liten sagoby med korsvirkeshus då. Det kändes jättekonstigt, för det var så mycket korsvirkeshus och så var det helt kliniskt rent på gatorna. Och det gick i kringelikrok inne bland de här korsvirkeshus. Ja, men det var, och jag hade ingen kamera framme. Och så tänkte jag, jag får ta fram kameran, så jag tänkte det kanske kommer någon mer sån här liten by då. Och inte riktigt så kom det inte, men vi körde igenom en by som var jättetrevlig också, med där kyrkan helt plötsligt började låta när vi körde igenom, så det blev lite speciellt faktiskt. Och nu har vi kommit fram till Bitch, och där ligger det ett jättestort Castillo, eller vad säger man? Citadel, ja. Och jag läste lite, det här är ett citadel då, alltså en försvarsborg eller vad man ska säga, som de använde på 1600- och 1700-talet. Jättestor är det. Den är större än Marstrands fästning, tror jag. Den ser väldigt, väldigt stor ut. Och så ligger själva staden nedanför, så man står med husbilen på den här gratisparkeringen uppe vid citadellet. Det är deras parkering, fast de har gjort en husbilsparkering också. Dock har de gjort 5 parkeringsplatser för husbilar och de var upptagna, så vi ställde oss vid sidan om här. Och där finns även tömningsplats för gråvatten, och det går att tanka här och det går att tömma toalett. Så all den servicen finns här. Och så ser man staden här nere. Och jag tror det kan vara lite fint i den staden här nere. Det såg så ut. Det fanns en stadsport där vi kikade in när vi körde upp här. Och så att vi får se vad vi känner för. Om vi utforskar lite mer av den här staden. Eller om vi åker vidare. Men där är vi nu i alla fall. Jag sitter precis just nu och tittar ner över staden här. Det är lite lustigt när man är så här högt upp. Och så fick jag ta på lite Heineken på Super-U. De är så stora, de här Super-U'na, så det är faktiskt rätt svårt att hitta någonting. Man får leta och leta och leta. Lidl, de ser likadana ut överallt, så man vet precis var man ska gå. Men när man kommer in på Super-U, det är ju jättevaruhus, så det är lite stökigt när man ska hitta någonting. Nu ska vi äta cassoulet. Det heter ju inte så, sa du. Nej, men det var något liknande. Toulouse står det på. Det var med linser istället för bönor. Jag skruvar med potatisskala. Men det kan du fan inte göra. Jo, det kan jag. Blir det bra då? Det vet jag inte. Det håller väl så länge det håller. Sen får väl du Ja, göra. men det är en sån här röra, vet ni, med korv och bönor är ju cassoulet, och korv och lite fläsk och bönor, men det här är korv och alltså kött och linser är detta. Vi ser hur det smakar, jag vet inte. Jag kunde inte hålla mig, jag var bara tvungen att öppna påsen, men jag fick tillåtelse, för det är en till som vill ha ett litet ägg. Det är ju ändå 3 dagar kvar. Nej, imorgon är det långtorsdagen. Nej. Skärtorsdagen imorgon. Skärtorsdag, ja. Det är påsk det. Det Nej. är då påsken börjar. Nej. Du har ju ingen koll på någon. Skärtorsdag, långfredag, sen kom påskafton. Ja, det är inte påskafton just man ska äta äggen. Ursig, sicket jävla rövställe.
där bak. Här är så varmt alltså jag håller på att smälla av. Ja, det var en dag som tog 5 morötter ur en plastback och satt med hela näven full med morötter och åt en efter en så här. Done with the games, gave up on love and I was lost in the dark. So used to being alone at home with no one to hold. Out of luck, was tired of all of the wasted nights. But you, out of the blue, like an angel I can see from afar. You swept me off my weary feet, like we're meant to be. I'm convinced it was the way that you pulled me